Sean george förvaltare på Strukturinvest. Mycket fokus nu på coronaviruset som sprids i Kina och till viss del internationellt. Vi har sett hur det har påverkat finansiella marknaderna. Nu på morgonen så faller Stockholmsbörsen ungefär 1,2 sp terminen är ner ungefär 1 Stängt dessutom i Kina och Hongkong. Hur skulle du sammanfatta händelseförloppet? Eh, ja, alltså antalet fall har vuxit rätt kraftigt under helgen. Xi eh, har eh, hoppat in själv. Eh, det har varit en viss mörkläggning av hur många sjuka och karakterisering av eh, vilka som har dött i, i viruset och inte. Eh, men jag skulle säga att, eh, historiskt sett så har Kina gjort ett sämre jobb än vad de gör i dagsläget. Men eh, om man kollar på Johns Hopkins University och lite andra utländska källor så ser det som fallen som jag tror rapporterats runt 2700 i morse. Eh, jag jag skulle inte bevåna sig att det växade till, till 6 000–7 000, 6 000, 7 000 eh, och förmodligen an, an, större antal. Eh, och det är inte någonting som vi är i dagsläget är rädda för. Eh, vi har hedgat portföljen. Redan när jag var sist sist så pratade jag om hedgarna eh, unknown unknown. Så det här är en klassik. Eh, unknown unknown. Eh, så att vi sitter stilla i båten eh, just nu. Och om man jämför coronaviruset med tidigare utbrott till exempel SARS som kanske ligger närmast i tiden hur skulle du se på händelseförloppet för utifrån finansmarknaden? Ja, det är en klassisk respons. Folk bryr sig inte om det, folk bryr sig inte om det. Och sen om man tittar på Twitter eller om man tittar på sociala medier. Den stora skillnaden är att vi hade inte sociala medier på samma sätt runt sars-utbrottet. Men folk blir ju rädda. Därför att man förstår inte vad det är. Och, och liksom man sitter till, liksom historiskt, liksom 50 miljoner dog i den här pandemin, bla, bla bla bla. Men egentligen ska man bara ta det lugnt, andas, försöka hitta balanserade källor, Läs det som, som kommer ut gärna från de här John Hopkins eller Wall Street Journal eller Financial Times. Inte någon you know, konstig läkare på Twitter som försöker skrämma alla. Men den, den, här, den här rädslan och svårigheten i att tolka informationen. Innebär det att ni räknar med högre volatilitet och högre risk på marknaden innan vi ser vad det här kommer leda till? Absolut. Det här är ovisshet skapar volatil volatilitet och för oss skapar det fantastiska möjligheter. Så att vi, vi har kort Lufthansa, kort Marathon Petroleum, blankade lite andra grejer under, under veckan. Köpte 7,5 miljoner av Senior fin, blankade Crossover, europeisk high yield. Så Vi blankade en hel del grejer som har en hyfsad våld i, i vår portfölj. Och sen kommer vi titta på, vi har en lista på bolag, om de rasar för mycket så kommer vi faktiskt kliva in och köpa 2 ett sådant resbolag i England som har gått spreadat isär. Även American Airlines hade den största spread, spreadat isär så mycket som är gjort på sex månader i fredags. Lite surt för jag funderade på blankaren i torsdags jag gjorde inte det. Men men så vi tittar på andra sidan. Vi är mer fokuserade på att plocka hem vinster på den volatiliteten som vi äger i portföljen och titta på saker och ting som blir utbombad. Det är inte idag. Vi ska göra det. Jag vill gärna se Kina öppna. Jag vill gärna se att siffran kommer till någonstans där vi tror att liksom det börjar äta av och vi har en, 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 en bra bild på smittspridning av det här. Men med allting när det är volatilitet, eh, jobba väldigt hårt för att liksom få informationen. Såklart jag är jag inte någon virusexpert, <laughs> det är jag långt ifrån. Eh, men samtidigt så har jag ändå varit med liksom med bird flu, swine flu, eh, sars, mers. Och, och, och nu det här och oftast så det är överreagerar marknaden och eh, jag säger inte att vi är en överreaktionsdag idag. Eh, det är nog rätt sund reaktion procent. Eh, det, det tycker jag är hyfsat eh, förväntat. Eh, vi kanske får ett större nästa när Kina och Hongkong kommer tillbaks. Men generellt sett så brukar det vara överreaktioner med respekt för att vi inte vet så mycket just nu. Precis, och, och grejen är också vi, vi har den här den här double dose, sist när du hade sars var, liksom, var vi på väg in i en tillväxtfas. Och så nu är vi liksom rätt toppig med på värderingsskalan. så att eh, Om du tittar på saker och ting som har rätt eh, stretched valuations och du har någonting som inte du förstår, som är lite skämmande i ett land som du inte får den perfekta informationen ifrån. kanske är mycket lättare att sälja saker och ting eller köpa på sig hedgar. Så att volatiliteten kommer att öka för både eh, värderingarna och äh, rädslan för det som man inte vet. The unknown, unknown. Och det är ju av naturliga skäl mycket fokus på turistaktier, turistaktier eller flygaktier. Vi har sett United Airlines ner 6 8 Royal Caribbean 6 7 Även nordiska flygbolag är ner. Men utöver de här självklara sektorerna, vad ser du för andra tillgångar som kommer få se stora rörelser? Uh, when uh, China sneezes, the world catches a cold. Uh, och, uh, den här stora skillnaden är att Kina är en så så mycket större del av världsekonomin än vad det var för, uh, föregångarna var, uh, med sars och så vidare. så att Oljesektorn, råvarusektorn uh, kan, kan få sig en smäll. Givetvis kommer guld gå upp på det här, för att folk är rädda. Uh, men olja är någonstans där det kan, kan gå ner en fem dollar till och något sånt där uh, om det blir lite värre. Så att, uh, det är många sektorer. därför att Om Kina är stängt för det kommer ett helt, liksom, i princip är landet liksom stannat still nu och, och de kommer stänga eh, mycket saker och ting och eh, quarantines och så vidare tills de får kontroll över det här. Jag tror att de måste stoppa 60 av människorna som har det för att ge det till andra. Det är rätt stora siffror och det är rätt stora saker som behöver ske. Det kommer att ha ekonomiska påföljder och det finns sektorer som inte... Resebolagen, det är olja och grejer som har att göra med maskineriet som driver Kina. Hur påverkar och kommer det påverka rentemarknaden? Ja, amerikanska statspapper har flygit in. Så att, sist jag kollade var någonstans in innan, 1,65. Jag kollade faktiskt inte på det nu på morgonen. Men, eh, ja, så räntor ska, ska ner, eh, så att eh, folk flyger till Quality. Eh, och statspapper är väldigt naturligt ställe att sticka eh, för att gömma sig tills, tills man vet att kusten är klar. Och, och det vet vi inte. Det är, liksom, rädslan kommer ifrån att det är någonting som man inte förstår. Det är någonting som man inte kommer att förstå på lite tag. Vi vet inte. Jag läste någonstans igår att det kanske inte startade på den här marknaden som folk har pratat om. Det kanske startade tidigare. Och om det är så så är det kanske någonting annat än vad vi tittar på. så att Under tiden, medan vi får, får våra armar runt problemet och förstår vad problemet är, så kommer det vara orolig. Det ska vara risk-off. Och då är det naturligare att man köper amerikanska eller svenska statspapper för att gömma sig tills man vet bättre. Sean george tusen tack! Ja, tack själv! Lycka till!